Vi är framme i Ystad och vi ska träna på Easy Gym som det heter. Och jag ska dra marklyft. Vi går in och tittar hur det ser ut här. Här var det crowded. Det blir marklyft idag, som jag sa utanför, och jag har inte dragit det på senast jag buktryck körde, så att jag har ingen aning vart jag kommer hamna. Men jag håller mig till 3 kanske, så vi är på uppvärmningen.
15-20 läppare, så ja.